Ja, det är därför jag gav mig. Jag vill inte sitta här och bli hånad utav dig i TV. Det blir du. Ja, det blir jag ändå. Hemsjöboarna. Och så en liten avsväng till, för du heter ju egentligen inte Daniel Nanskog. Jo, det heter Daniel Nanskog. Du heter mer än det? Ja, jag heter Daniel Paul Gustav, ja. Daniel Paul Gustav? Ja. Det är sluta. Haven av de kongliga. Paul och Gustav. Tack för att Paul Gustav var med. Tack till Kjell, tack till David, tack till dig som såg på. Molde är seriemästare och vi gratulerar. Det här är mobbing.